Det börjar bli lite kallare här nu i New York. Jag hoppas inte det spiller över på börsen idag här. För den första veckan varje år är ju den viktigaste enligt historiska mönster. För om den veckan stänger på plus så brukar januari stänga på plus, och stänger januari på plus så stänger året på plus i nästan 9 av 10 fall enligt historieböckerna här. Det de flesta i det här landet nu tänker på, det är egentligen bara en enda sak, och det är att nu måste jobbmarknaden komma tillbaka. Vi måste börja få jobben att fungera igen här, vi måste få arbetsmarknaden att fungera igen. Därför är fredagens jobbstatistik naturligtvis den allra viktigaste för börsen, och den kommer att styra den här veckans börshandel, det är alldeles klart här. De flesta är relativt begränsade i sina förhoppningar, och det är kanske ett gott tecken, för då behöver man inte bli allt för besviken om det mot vad de flesta tror här, alla odds, vi kanske inte får så många bra siffror på fredag i jobbstatistiken som vi hade hoppats på innerst inne.